Då står vi, höll jag på att säga, med MFF-målvakten Johan Wieland, men det kan vi inte säga längre. Vi får säga Hammarby-målvakten. Om vi tar det här lite baklänges. När det står 3-0 i slutet så kommer Alexander Jeremejeff fri och gör en fantastisk räddning. Och hela klacken sjunger ditt namn. Vad tänker man då? Nej, men det är fantastiskt. Det kanske visar att man har gjort något bra och att man har gett dem respekt. Och då ger de mig respekt också. Så att, det är klart att det är kul att de uppskattar det jag gjort. Det är jätteroligt. Sen att jag står på motståndarsidan nu, så är det ju nu. Vi backar ända tillbaka till början. MFF passade på att avtacka dig lite grann och du fick fina hyllningar även då. Var det någonting du hade tänkt på innan hur det skulle vara att komma tillbaka? Nej, alltså jag... Det här är ju en match som alla andra. Man kan ju inte gå runt och tänka på vad som ska hända innan match eller efter match. Eller, och så där, utan jag var förberedd på allt och ville göra en bra match. Och det var det jag gjorde. Jag gick efter, så att, det var det viktigaste för mig. Och du, sen blev det varmt under matchen också. Det var ett taggat MFF ni mötte idag. Ja, som jag sa innan till rollen här, att det var nog ganska mycket energi och frustration som skulle ut i kropparna med dem idag. De har haft en halvjobbig period, så att det kände vi idag. Så att vi fick åka av idag. Hur har den första tiden i Hammarby varit? Nej, det var bra. Ska ju ställa om lite och nytt boende och... lite nytt och sådär, så att det skönaste är ju att man är hos sin familj och att man får spela fotboll på en bra nivå även där uppe, så att jag är jätteglad över att spela i Hammarby och få den chansen till att förlänga min karriär lite. Du sa ju själv, MFF har ju haft en rätt jobbig period här. Är du överraskad? Jag menar, du har ju så mycket erfarenhet från laget nu under våren också här. Är du överraskad att det har varit så motigt, och hur tror du det här slutar? Nej, men alltså perioder, såna här dåliga perioder eller lite mindre bra perioder kommer alltid under en säsong. Man kan inte köra över allt motstånd, det funkar inte en hel säsong, utan det kommer och går lite. Nu kom det nu för Malmö och det visade sig att de hämtade upp det ganska snabbt igen. Idag blev vi överkörda och man kan väl kanske likna den här matchen lite grann som Kalmar. Att de fick spel stämma ganska tidigt i matchen och då är det jobbigt. Då får vi spela mycket, eller springa mycket. Och så länge vi inte kan hålla i bollen eller spela bort bollen hela tiden, så får de alltid vila med den och då är de duktiga. Håller de undan i Allsvenskan? Vad sa du? Håller de undan i serietoppen? Ja, det tror jag nog. I och med den här segern så tror jag att det blir svårt att knappa in på dem. Okej, tack så mycket Johan.